Om du har Windows 7 eller Windows 8 så finns det ett väldigt enkelt sätt att ta en bild av det som syns på din skärm. Du använder det så kallade skärmklippsverktyget. Börja med att klicka på den runda knappen nere i hörnan och så skriv skärm. Så kommer det upp lite olika förslag på program som innehåller ordet skärm. Så väljer du skärmklippsverktyget. Och här kan du ändra om du vill att skärmklippsverktyget ska ta hela skärmen eller bara det du ritar en ruta runt. Och sen är det bara att som i det här fallet välja och rita en ruta runt det du vill ha. Och då så sparas det direkt som en bild i själva verktyget. Och här inne kan du sen antingen välja med den här knappen att du kopierar, eller så kan du välja att du sparar det som en bild på din dator för att kunna bifoga ett mejl om du vill skicka till någon och visa hur det ser ut. Lycka till med att göra skärmklipp!